Tjena allihopa! Kul att ni är med igen. Dagens projekt blir att fixa golvet här inne. Vi ska alltså försöka ta bort den här klinkersen. Så nu drar vi till Borås och köper en kakelmejsel. Häng med! Stefan fixar, Stefan fixar, Stefan fixar. Ja, då är vi tillbaka från Borås, varit på Jula och köpt denna kakelmejsel, Bosch. Nu ser vi hur det funkar. Kör vi. Yes, då testar vi se om det går. Vill oss förstöra. Kanon. Så jag kommer fortsätta här, köra. Får vi se hur det blir. Ja, då kan man kolla här nere och se att golvet har gått bort rätt bra. Förutom under toaletten då. Men den skruvar jag bort nu och så bilar jag bort det också. Se hur det går. Ja, då var det en ny dag och nu har vi ändrat golvet. Ska vi se. Blev laminat. Lister sitter uppe. Hoppas ni tycker att det här blir fint. En ny toalettsits är också beställd så den kommer snart. Och det är klart, gillar ni såna här typ av videos så börja följ mig. Tryck på knappen prenumerera. Gilla gärna och ni får gärna kommentera om ni har några frågor hur jag gjorde eller om ni tycker att jag ska göra något annat så får ni gärna komma med förslag. Ha det gott!